svenskar, vi har kanske en fördomsaktig bild om att danskar super mycket. Men ibland är det faktiskt tvärtom. Jag vet två stycken tjejer som var bjudna på ett bröllop på Jylland. Mysigt, pittoreskt, danskt. Middagen varade i 6 timmar. Och de var inte sena på att fylla på glasen hela tiden. Så det var en dansk fest helt enkelt, som vi förstår. Så tjejerna blev rätt glada i hatten. Men framförallt dagen efter så var de svårt bakis. Och i synnerhet hon som skulle köra. Hon väljade i sig vatten för att liksom någonstans rensa skallen. Och checkar ut från hotellet. Men hon säger helt ärligt till sin kompis, det här går inte. Vi kör bara liksom den här korta biten genom gågatorna ner till hamnen. Så får jag stå där utanför bilen tills jag blir klar i skallen. Förmodligen en hel dag hade hon väl tänkt. Men då får de ju köra genom de här pittoreska smågatorna. Och det är ju söndag, folk sitter och äter brunch, småbarnsfamiljer och alltihopa. Och det hinner bara gå ett par hundra meter innan passagerarkompisen då ser hur föraren nog skojar. För hon tar sig för munnen liksom, som en anmodan till en kräkning. Så här. Och hon tänker, ja, haha, man kan inte kräkas som man gör liksom. Och antagligen så kände den här tjejen ansvar, för hon tycker man kan inte köra bil och hålla i ratten med en hand bara. Så hon släpper den här och ska hålla i båda. Och då kommer den exorcistspyan, alltså bara BAM! Vindrutan, stereon, ratten. Och ni vet redan när någon kräks så kan det kan ju smitta av sig lite grann så här, den här stämningen, så att någon annan börjar må illa. Men i det här fallet så får den här bakfulla kompisen bara en skrattattack istället. Och lite oväntat är det den som smittar av sig. Så att tjejen med kräkattack får också en skrattattack samtidigt. Hon bara... Båda sitter och skrattar. Helt oväntat. Och det enda hon får ur sig... Det enda kompisen får sagt, det är så här, men snälla nå, du får ju kräkas genom sidrutan liksom. Det är en bra idé, så hon fortsätter. Och det hade varit jättebra, bara att det hade varit bättre om hon först hade vivat ner rutan. Så hon kräks alltså på det, bara slutsar tillbaka. Till slut får hon stopp på bilen. Jag tycker jag ser pilarna blinka här. Hej. Hej Sofia. Du får till slut stopp på bilen, öppna dörren och fortsätter kräks ännu mer, eller hur? Hur mycket kan man kräkas på en dag, undrar? Det blir nog lite vatten där på morgonen. Ja, ja, jag kan tänka mig det. Och fullt av folk på utservering som bara, för helvete, folie svensk, du ser du. Ja, fantastiskt. Och jag har hört, stämmer det här, att när du liksom plötsligt har kräks klart där, så liksom blir du jätteglad plötsligt bara, nu känns det bättre, säger du till mig. Att det var vände sig där. Ja, ungefär faktiskt. Jag vet inte om jag hade varit så glad om jag hade gått in i en bil som såg ut sådär, känner jag. Liksom. Var det din bil? Det var en hyrbil faktiskt. Nej. Ja. Vi har present. Janne kommer in med en väldigt avancerad biltvätt till nästa gång det här skulle hända.